Finland, viktiga städer och platser. Huvudstaden heter Helsingfors och ligger vid Finska viken. Staden grundades av Gustav Vasa år 1550. Ni vet, Gustav Vasa var ju svensk kung och han var kung även i Finland, för det var svenskt då. Och här kan du se Helsingfors. Och Finska viken går alltså in här under det vatten där. Helsingfors heter Helsinki på finska. Mellan Helsingfors och Sverige trafikerar jättelika passagerarfärjor, alltså jättestora båtar. Nära vattnet ligger Helsingfors domkyrka, som är ett populärt turistmål. Åbo är Finlands äldsta stad. Här finns ett stort skeppsvarv. Varv där bygger man båtar. På finska heter staden Turku. Tammerfors är Finlands näst största stad. Staden var landets första riktiga industristad. Det fanns många industrier från omkring 100 år sedan. Och här på kartan kan du se var de olika platserna ligger. Uleåborg är norra Finlands största stad och började att bygga staden av den svenska kungen Karl den nionde år 1605. Att jag vet att det är 9 beror på att x är 10, och har man en etta innan x så tar man 10 minus 1. Då blir det 9. Så det där är 9. Även staden Vasa grundades av kung Karl den nionde. Natur och naturresurser. Finland har Europas största antal av sjöar. I landet finns nästan 190 000 sjöar i olika storlekar. Många av sjöarna hänger ihop i långa sjösystem, alltså det går att åka mellan sjöarna. Finlands största sjö är Saimen. Den består egentligen av flera mindre sjöar. I Finland finns det stora skogar. På många platser längs kusten finns det sågverk och pappersmassefabriker. Man sågar alltså och gör papper. Finland tillverkar mycket papper och kartonger, men man tillverkar även möbler och trähus. Nokia och HMD Global är två finska telekomföretag som tillsammans tillverkar smarttelefoner och surfplattor. Även finsk choklad som Faser har blivit känd utanför landets gränser. Dessutom bygger finska varv några av världens största kryssningsfartyg. Så ett varv är alltså ett ställe man bygger båtar. Åland. Åland tillhör Finland, men har ett stort självstyre, det vill säga att de får bestämma över sig själva. Ålänningarna bestämmer så gott som helt över sina egna lagar. På Åland talar de flesta invånare svenska. Här ser vi lite bilder på Ålands skärgård, en finsk sjö och Helsingfors och den fina domkyrkan där. Nu ska du svara på frågorna i ditt häfte. Och de ser ut så här, ska du se. Om du skulle råka vara sjuk så ser du frågorna här. Och sen tar du reda på alla de här platserna på Finlands karta. Behöver du använda en kartbok. Lycka till!